Är därmed avslutad. Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Åsa Lindhagen, Miljöpartiet, på interpellation 136 av Ann-Sofie Alm, Moderaterna, en nationell handlingsplan mot bortförande och bortgifte av barn. Ordet går först till statsrådet Åsa Lindhagen. Varsågod. Tack, fru talman. Ann-Sofie Alm har frågat justitie- och migrationsministern om han är beredd att skyndsamt arbeta fram en nationell handlingsplan mot bortförande och bortgifte av barn. Vidare har Ann-Sofie Alm frågat vilka åtgärder justitie- och migrationsministern anser behövs i en sådan nationell handlingsplan för att inget barn i Sverige ska riskera att bli bortfört och bortgift. Interpellationen har överlämnats till mig. Ann-Sofie Alm pekar på en angelägen samhällsutmaning. Hedersrelaterade brott innebär allvarliga kränkningar av mänskliga rättigheter och barnets rättigheter. En handlingsplan kan vara ett sätt att ta ett samlat grepp om problemet. Det väsentliga är dock konkreta åtgärder som minimerar risken för att barn ska föras ut ur landet och giftas bort. Sådana åtgärder vidtar regeringen fortlöpande inom ramen för en 10-åriga nationella strategi för att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor som beslutades 2016 samt den överenskommelse som regeringspartierna slutit med Centerpartiet och Liberalerna. Sammantaget har regeringen under senare år tagit drygt 40 initiativ som är särskilt relevanta i arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck, varav flera tar sikte på barn- och tvångsäktenskap. Inom regeringskansliet bereds för närvarande förslag om införande av ett särskilt barnäktenskapsbrott, en särskild straffskärpningsgrund för brott med hedersmotiv, ett straffsanktionerat utreseförbud för barn som riskerar att föras utomlands för att exempelvis ingå äktenskap samt utökade möjligheter att omhänderta och spärra pass. Ambitionen är att besluta en proposition under våren 2020. Regeringen har förstärkt Utrikesdepartementets arbete för nödställda utomlands med fokus på barn- och tvångsäktenskap. Satsningen har inneburit ökad kapacitet att hantera denna typ av ärenden inom utrikesförvaltningen samt en utveckling av arbetsmetoder och kunskap som är värdefull även för förebyggande insatser i kommunerna. Regeringen har nyligen uppdragit åt Socialstyrelsen att lämna förslag på hur möjligheten att ge öppna insatser utan samtycke till barn och unga ska kunna öka så att socialtjänsten kan ingripa tidigt också när samtycke saknas och förutsättningarna för tvångsvård inte är uppfyllda. Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan, Jämställdhetsmyndigheten, Migrationsverket och Socialstyrelsen har fått ett gemensamt uppdrag att verka för ökad upptäckt av bland annat hedersrelaterat våld och förtryck mot vuxna och barn i berörda klientgrupper. Vidare har regeringen förstärkt länsstyrelsernas arbete att förebygga och bekämpa hedersrelaterat våld och förtryck, inklusive Länsstyrelsen i Östergötlands läns nationella uppdrag på området och stöd till kommun- och myndighetsgemensamma resurscentra för utsatta barn och vuxna på flera platser i landet. Nationellt centrum för kvinnofrid vid Uppsala universitet har fått i uppdrag att se över om kvinnofridslinjen kan utvidgas till att utgöra en heltäckande stödtelefon för alla som utsätts för våld och förtryck i hederns namn. Sammanfattningsvis bedriver regeringen ett omfattande arbete i dessa frågor, men med insikt om att betydande utmaningar kvarstår. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Ann-Sofie Alm, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket för ordet, fru talman. Och jag vill börja med att tacka ministern för svaret. För jag tvivlar inte på att ministern ser att saker behöver göras. Och jag tycker det är positivt att regeringen ser att en nationell handlingsplan kan vara en lösning. Men jag menar att det är en nationell handlingsplan som måste till. Fru talman, jag hade gärna sett att justitie- och migrationsminister Morgan Johansson hade tagit den här debatten. För det är något som vi i dagligt tal lite slarvigt säger att det är bortgift eller barnäktenskap. Men det är, och det är naturligtvis en jämställdhetsfråga, det måste jag ju också säga. Men det är en jämställdhetsfråga som alltid handlar om grova systematiska brott. Brott som kommer att upprepas i generationer om inte vi gör någonting åt det. Det är ohyggliga brott.
där flickor som är alldeles för unga tvingas till ett frihetsberövat liv som ägodel till en äldre man och som därmed har fri tillgång till hennes kropp. Vi talar om frihetsberövande, fru talman. Vi talar om ett liv utan rättigheter, upprepade våldtäkter mot barn, misshandel. Vi talar om ett svek så stort ifrån både familj och samhälle att det krävs att flickan har ett helt omänskligt stor själ och ett otroligt hjärta för att kunna förlåta. Fru talman, 44 barn hade vid sommarens slut i år blivit bortförda och bortgifta mot sin vilja. Siffran 44 kommer ifrån Länsstyrelsen i Östergötlands där den nationella stödlinjen för hedersförtryck genom samtal fått vetskapen. Mörkertalet är ju naturligtvis mycket, mycket större. Och även om den här kriminella företeelsen har förekommit under många år så har skyddsnätet i Sverige, ytterst kommunerna, inte vetskapen om hur många barn det här handlar om. Hur många som förs ut ur landet för att giftas bort, hur många som gifts bort inom landet, hur många som är i riskzonen. Och ännu färre tjänstemän vet ju hur man ska hantera när brottet är begånget. Det här förebyggande arbetet i kommunerna och alla de sammanhang där människor möts måste stärkas. Och kommunerna, skolan, socialtjänsten, polisen, tandläkarna, vården, alla behöver föra statistik över försvunna barn. Och de här myndigheterna behöver arbeta tillsammans för att följa upp statistiken. För det ska aldrig någonsin vara oklart i Sverige att vi accepterar inte barnäktenskap eller tvångsgifte. Ingen ska kunna tvivla på att vi ser det som våldtäkt av barn och som kidnappning. Alla ska veta att det är ett brott som man döms hårt för. Jag har respekt för att ministern anser att det här är någonting som kräver punktinsatser och det gör det i akuta lägen. Men det krävs mer än ett 73-punktsprogram som ska bockas av, för det krävs nationell och gemensam handling. Men då måste man veta hur stort problemet är. Och jag vill fråga ministern, fru talman, om ministern vet hur många barn som har blivit bortförda och tvångsgifta hittills i år. Tack. Tack för det. Ordet går då till statsrådet Åsa Lindhagen. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att tacka Ann-Sofie Alm för det här inlägget och den inlevelse och engagemang som riksdagsledamoten visar i de här frågorna. Och jag känner också utifrån det uppdrag jag har som jämställdhetsminister att det är en trygghet i att veta att vi är många och i flera olika partier brett som tycker att de här frågorna är viktiga. Och det är viktigt för de människor som är utanför riksdagshuset och det är de som vi talar om, de som berörs. Så jag vill börja med att säga ett stort tack både för frågan, för att den lyfts, och också för inlägget och engagemanget. Jag skulle vilja börja med också att säga att det finns ett brett engagemang i regeringen kring de här frågorna och det är oerhört tydligt att de är prioriterade. Den tryggheten har jag också med mig in i det här uppdraget. Morgan Johansson har ett väldigt stort engagemang och också driver på i de här frågorna med kraft. Och jag tänker att det finns många olika saker vi behöver göra och en sak vi behöver jobba med aktivt det är just lagstiftningen som ligger på justitieministerns bord. Där satte regeringen förra mandatperioden igång en utredning och det är oerhört viktigt att vi jobbar med utredningarna för att komma framåt i de här frågorna eftersom det tar tid med lagstiftningsprocesserna. Det innebär att vi nu också har en utredning som har lämnat förslag, utredningen Ökat skydd mot hedersrelaterad brottslighet, där det finns flera förslag som handlar om att då stärka skyddet för de som har utsatts. Och några av de här förslagen handlar om att vi ska skärpa lagstiftningen för barnäktenskap. Att den lagstiftning kring tvångsäktenskap som vi har idag, den räcker inte till. Det finns också förslag i utredningen om utreseförbud. Att kunna besluta om ett utreseförbud straffsanktionerat för barn som riskeras att föras utomlands för att giftas bort. Vi ska försvåra att barnen överhuvudtaget förs ut i landet. För har de väl förts ut i landet, då är jobbet mycket svårare med att jobba med att få tillbaka barnen hem. Det jobbet ska också göras, men det allra bästa är att förhindra att de överhuvudtaget förs ut.
I utredningen finns också förslag om att spärra pass, återkalla pass och att inte utfärda pass överhuvudtaget. Så att det finns flera förslag just nu i utredningen som regeringen arbetar med, och planen är att återkomma med en proposition våren 2020. Och det här är oerhört viktigt arbete, skulle jag säga. Det finns ju också mycket mer vi behöver göra i de här frågorna, och jag skulle vilja säga just det som jag sa i mitt första inlägg här i svaret som jag läste upp, att vi har en plan för arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck, och det är den nationella strategin mot mäns våld mot kvinnor inklusive hedersrelaterat våld och förtryck. Det finns också ett särskilt åtgärdsprogram kopplat till strategin. För det som är viktigt här, det är att vi agerar i de här frågorna, att vi vidtar åtgärder både när det gäller lagstiftningen men också när det gäller det förebyggande arbetet, när det gäller skyddet och stödet till de som utsätts, och också insatser för att öka kunskapen i samhället och inte minst bland yrkesverksamma, så att vi kan göra ett bättre jobb för de som lever under hedersförtryck i Sverige idag. Tack. Tack för det. Då går ordet till Ann-Sofie Alm. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack ministern för frågan. Jag ser engagemanget i ministern också. Och kanske skulle man då se min fråga, om ministern visste hur många barn som har blivit bortförda, som retorisk. För ingen vet ju med säkerhet hur många barn som det handlar om. Så det var inte av elakhet eller att försöka sätta ministern på pottkanten, fru talman, utan jag vill verkligen visa på riktigt att det är en nationell handlingsplan där alla myndigheter arbetar tillsammans tills dess att barnet är återfunnet, tryggt och de skyldiga har ställts inför rätta. Handlingsplanen behöver innehålla vetskapen om och klara direktiv också, hur man hjälper ett utsatt barn som systematiskt utsatts för övergrepp i hederns namn. Hur man hjälper barnet tillbaka till ett normalt liv. Men naturligtvis lika viktigt är hur man förebygger så att det aldrig någonsin ska kunna hända. För jag har lite svårt att förstå att i vårat upplysta tidevarv så är det bara några månader sedan som vi tog ett beslut här i kammaren om att barnäktenskap, alla barnäktenskap, ska vara förbjudna. Och det är oförståeligt egentligen att vi väntade så länge med det. Fru talman, ministern skriver i sitt svar att jag pekar på en angelägen samhällsutmaning. Jag skulle vilja understryka att det är ingen utmaning. Det är ett angeläget samhällsproblem som vi måste lösa. I Sverige begås brott mot mänskliga rättigheter. Och vi kan faktiskt inte låta det ske. Så därför så skulle jag vilja fråga ministern, fru talman, när minister... Eller så här, om man vill göra en gemensam sak med oss moderater, för vi har förslag om att vi ska ha en gemensam kraftsamling kring en nationell handlingsplan. Och när i sådana fall vi kan se att det rör sig i frågan och att den hamnar på plats. Tack. Tack för det. Statsrådet Åsa Lindhagen, varsågod. Tack, fru talman. Jag vill be om överseende med att jag inte svarade på frågan. Det skulle jag givetvis ha gjort. Vet jag hur många barn som har förts ut ur landet? Svaret är nej. Vi vet inte det. Och jag delar helt interpellantens uppfattning där att det finns ett stort mörkertal. Absolut. Vartenda barn som förs ut från Sverige för att giftas bort, det är ett misslyckande. De barnen ska vara hemma i Sverige och de ska leva i trygghet och frihet. Så här är en väldigt viktig fråga som lyfts. Och det finns ett stort mörkertal, det är jag helt och fullt övertygad om. Jag vill också vara väldigt tydlig med att vi kommer aldrig acceptera hedersrelaterat våld och förtryck. Mänskliga rättigheter gäller alla. Barns rättigheter gäller alla barn i det här landet. Vi har uppskattningar om att 100 000 ungdomar i Sverige lever under hedersförtryck. Så vi har verkligen ett stort jobb att göra. Och det här är en av våra viktigaste frihetsfrågor, trygghetsfrågor och jämställdhetsfrågor.
Jag vill också säga att jag utesluter inte att vi tar fram en handlingsplan. Regeringen har tagit fram en särskild handlingsplan för arbetet mot könsstympning. Exempelvis där vi specifikt går in i den frågan för att se till att vi ska komma framåt och göra mer insatser för de som är utsatta för könsstympning. Ett fruktansvärt övergrepp. Jag utesluter inte att vi tar fram fler handlingsplaner. Jag tänker så här att det är jättebra med en handlingsplan. Men det man måste komma ihåg är att det inte är handlingsplanen i sig som är viktig, utan det är att vi gör något. Och det gör regeringen. Jag vill också säga att jag är givetvis, precis som i alla frågor, öppen för förslag. Jag tycker att man alltid ska vara öppen för förslag oavsett om det, förslagen kommer från det egna partiet, samarbetspartier, eller om det är kloka förslag som lyfts av andra partier, så tycker jag att man som politiker gör rätt i att lyssna på förslag och värdera dem. Därför att vårt uppdrag i politiken är att göra skillnad för de människor som lever i det här landet. Det är den drivkraften jag förutsätter att vi alla gått in i politiken för. Och då tror jag att vi i Sverige generellt gör större nytta i politiken om vi lyssnar på varandra. Så alla goda förslag kring vad vi behöver göra för att komma framåt i de här frågorna är jag självklart öppen för att lyssna till. För vi har väldigt mycket vi behöver göra. En fråga som jag skulle vilja lyfta utöver att vi behöver skärpa lagstiftningen, vilket är väldigt viktigt att göra, de utredningsförslag som vi just nu bereder. Men en annan fråga som jag känner väldigt starkt för, det är att öka möjligheten att ge insatser till barn utan föräldrarnas samtycke. Idag har vi en lagstiftning i Sverige som innebär att om föräldrar säger nej till insatser från socialtjänstens sida, så har socialtjänsten väldigt svårt att göra något. Och som tidigare socialborgarråd i Stockholms stad förra mandatperioden, så är det här en fråga som jag verkligen känner oerhört starkt för. Där min uppfattning också är att vi kan inte låta föräldrars rätt att säga nej gå före barns rätt till stöd och hjälp. Och där är det oerhört viktigt, inte minst för barn som lever under hedersförtryck, att vi så tidigt skede som möjligt kan gå in och ge de här barnen hjälp, även om villkoren för tvångsvård inte är uppfyllda. För det är vårt jobb i det här landet, att ta och stärka barns rättigheter och stå på barnens sida. Och det behöver vi verkligen göra för de barn och ungdomar i Sverige idag som lever under hedersförtryck. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Ann-Sofie Alm, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack för svaret, ministern. För det är mycket allvarligt att jämställdheten hotas av fundamentalistiska och traditionalistiska krafter som aldrig försvagats och fortfarande härskar med hjälp av tvångsgifte, förtryck, också av kontroll av kvinnors och flickors klädsel. Att blunda för det här, det är att svika de som är utsatta. Men det är också att svika alla de, våra mammor, våra mormödrar som funnits före oss och kämpat med både blod och stolthet för att vi ska kunna åtnjuta den frihet och den jämställdhet som vi gör idag. Svenska myndigheter behöver arbeta aktivt för att motverka den här jämställdheten och beivra de här brotten mot mänskliga rättigheter. 44 barn. Det är 2 skolklasser. Och mörkertalet är så mycket större. Det är fasansfullt att tänka på. Fru talman, att barnäktenskapsbrott särskiljs ifrån tvångsäktenskap, det är bra. Brottet blir redan när barnäktenskapet tillåts. Då har brottet redan begåtts, så det är bra. Att kunna dra in pass vid oro för barnäktenskapsbrott är också bra. Men fru talman, det krävs ett digert arbete innan vi är där, innan lagen kan vara i skarpt läge. Så det krävs ett gemensamt arbete, en gemensam handling från alla i sammanhanget tänkbara myndigheter. Jag ser fram emot att arbeta tillsammans med ministern framöver tills vi har den här fungerande och effektiva handlingsplanen som faktiskt gör skillnad för barns trygghet och för barns framtid. Tack. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Åsa Lindhagen. Varsågod.
Tack, fru talman. Jag uppskattar det här meningsutbytet mycket. Och jag kan säga att det som sagt utesluter inte att vi tar fram en handlingsplan, men jag kommer inte sitta och vänta på att det tas fram en handlingsplan, utan vi agerar, vi kommer fortsätta att agera, för vi behöver göra mycket mer i de här frågorna. Några saker vi har gjort är ju att vi har förstärkt utrikesdepartementets arbete med att få hem barn igen till Sverige. Men som sagt, som jag sa tidigare, det viktiga är att de överhuvudtaget inte förs ut. Vi jobbar just nu med att etablera resursgemensamma resurscentra på fler platser runt om i landet, där vi samlar flera verksamheter under ett tak för att kunna ge bättre stöd till utsatta. Vi har sett till att det ska finnas en nationell stödtelefon för utsatta för hedersvåld. Det är Kvinnofridslinjen som har fått ett tydligt uppdrag att rikta sig till kvinnor och flickor utsatta för hedersvåld. Vi jobbar hela tiden med att stärka kunskapen bland yrkesverksamma. Vi har kommit en lång väg i Sverige om vi tittar tillbaka över det senaste decenniet, men vi har väldigt mycket kvar att göra när det gäller att stärka kunskapen om de här frågorna. Vi permanentar det nationella kompetensteamet mot hedersbrott. Vi har också gett ökade resurser till kompetensteamet vid Länsstyrelsen i Östergötland. Det finns flera olika insatser som pågår, och jag vill också säga att en väldigt viktig fråga är att vi måste också jobba med roten till problemet, alltså själva hedersnormerna, komma åt grundproblemet. Och jag tänker att att förändra normer och värderingar, det är svårt, det kan vara tidskrävande, men det är inte omöjligt. Vi vet att det går att förändra normer och värderingar, och det är också en fråga jag tror att vi behöver bli bättre på att jobba med och lära oss mer om hur vi ska göra. Men vi kan inte lämna de här ungdomarna i sticket, utan vi måste också ta kampen mot själva roten till problemet och bekämpa hedersnormerna. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 136 av Ann-Sofie Alm, Moderaterna, en nationell handlingsplan mot bortförande och bortgifte av barn.